Hej, jag heter Per Wenzell, är lösningsarkitekt och arbetar för Inera. Jag tänkte prata om referensarkitektur, identitet och åtkomst. Och specifikt avsnittet autentisering och auktorisation av system. Det här är referensmodellen för referensarkitekturen. Och vi kommer inte prata om alla delar utan fokusera då på den här delen. Det är primärt API-utkomst ifrån system till integrationstjänster eller API-server. Och som stöd då har vi också åtkomstintygstjänsten som levererar den typen av rättigheter som systemen har mot API-tjänsterna då. Vi kommer också titta på autentisering av systemen mot varandra. Så vi befinner oss i, om vi tittar översiktligt, över förmågor och tekniska protokoll på identitet och egenskaper för system i det här fallet. Vi kommer titta på delegerad åtkomst för system, det vill säga när man överför en rättighet ner till nästa komponent och gör anropskedjor. Vi kommer också ha med autentiseringskrav och mönster. Autentisering betyder och är definierad i termer och begrepp som kontroll av uppgiven identitet, i det här fallet för systemet, och auktorisation att avgöra om den här aktören har en viss rättighet. Men vi tänker börja med registrering av de här systemidentiteterna. För att etablera en säker kommunikation mellan två parter eller två system så behöver de här vara identifierade och på något sätt registrera det, så man vet att vi godkänner det här systemet och pratar med oss. Och det här måste man också etablera då tillit till systemet. Hur gör vi det? Det är inlagt ett krav i referensarkitekturen att varje system ska kunna hålla en hemlighet, ett nyckelpar med en privat del och så har man en publik del. Det här är ju ofta förpackat i certifikat, men det behöver inte vara det. Den privata delen, nyckeln, lämnar ju aldrig systemet självt, men den publika kommunicerar man till de parter som ska prata säkert med det här systemet. Och varför sätter vi det här som krav? Det finns andra tekniker också, att man till exempel bara använder en lösenordsträng och skickar den lösenordsträngen till de parter som man vill kommunicera med. Och en stor anledning till det är att det skalar väldigt dåligt att skicka den hemligheten som systemet har till alla andra parter. För då kan man ju kopiera, jag säger, den hemligheten som klienten har. Och vi kan också med den här principen använda standardiserade säkerhetstekniker som kan ge oss en hög tillitsnivå och en hög säkerhetsnivå. Det är rekommenderat att använda URL:er för att registrera sina system, identifiera dem. Men kravet är att de ska vara unika. Vi kan registrera det här mellan två parter bilateralt, eller man kan gå via federation för att öka skalbarheten och man kan etablera tillit till många parter på en gång. Det kan ske med stöd av en certifikatsutfärdare, en CA, där man får sitt certifikat och får sin publika nyckel ifrån. Men det behöver inte göra det. Och vi kommer gå in på de olika metoderna eller principerna som vi kan använda. Men alla går ut på att vi kommunicerar vår publika nyckel till den andra parten. Och den andra parten säger, ja, den här godkänner vi. Det här systemet kan prata med oss. Och där har vi då auktorisationen. Det här nyckelparet är ju då för den mottagande API-servern som också kan verifiera sig mot den andra parten. Vi kan använda en certifikatsutfärdare, en ska CA här. Och då får vi den publika nyckeln levererad i certifikatform och signerad av den här utfärdaren. Och så kan vi skicka det certifikatet till motparter. Men vi kan även skicka det här formatet ändå. Och det är här de här olika principerna kommer in alldeles strax. Vi kan också tänka oss att vi använder en federation. Och då registrerar vi systemet hos federationen
oftast i en metadatatjänst där alla nycklar finns och alla systemidentifierare finns. Och så hämtar varje port ner den här samlade och i federationen signerade informationen då med nycklarna för att etablera den här tilliten. Så egentligen olika sätt att göra och få samma resultat. Och de här principerna tas nu upp i referensarkitekturen som tre olika huvudprinciper kan man säga att göra det här på. Öppen PKI, Public Key Infrastructure, då menar vi att vi använder publika certifikatutfärdare som ofta finns globalt och vi väljer vilka som vi accepterar och vi bedömer om de har tillräckligt hög säkerhet. Och ofta tar man då någon del av certifikatet för systemet att registrera det här systemet. Det kan vara i själva subjektet i certifikatet eller något attribut. Eller man kanske registrerar den publika nyckeln. Och då kallar man det för pinning, att man verkligen låser det till den här nyckeln för att öka säkerheten. För ett problem är ju att man har så att säga lagt över ansvaret till externa parter. Och får de något problem med säkerheten, då drabbas vi i vår kommunikation också av det. Så då kan man vilja låsa det till just den publika nyckeln i alla fall då. Det här har lite nackdelar. Just när det gäller system-till-system-kommunikation så har man inte så mycket nytta av öppen PKI. Det är mer användbart om man vill säkra användare mot våra e-tjänster, webbtjänster och så vidare. Där det är väldigt användbart att använda publika certifikatutfärdare. Men man får tänka på att använder vi certifikat på det här sättet så måste vi ha spärrkontroller för de kan revokeras. Och vi måste ha kontroll över när certifikaten går ut och vi måste utfärda nya och byta ut certifikat efter behov och så. Sen kan man använda en sluten PKI och det innebär egentligen att vi pekar ut en certifikatutfärdare. Vi kanske sitter på den själva eller en part som man samarbetar med. Och då måste man ha certifikat just ifrån den här utfärdaren. Återigen krävs det spärrkontroller, de kan fortfarande revokeras och de går ut och man har en viss giltighetstid. Så att det är mycket att bevaka. Och det kan också leda till att om många använder den här principen så måste jag som part ha flera certifikat från olika PKI-er för att kunna kommunicera i olika sammanhang. Och det kan ställa till det. Det finns en tredje variant och det är att man går på de publika nycklarna och registrerar dem. Det kan ske federativt eller det kan ske bilateralt. Men egentligen är det publika nyckeln och den här systemets identitet som är det viktiga. Referensarkitekturen rekommenderar det här för att det ger oss möjlighet att ha större kontroll och färre externa beroenden. Plus att man kan använda stöd i standarder som då både SAML och OpenID Connect, för hur gör vi det här? Ofta använder man den här tekniken i de stora federationerna för att det ger en god kontroll och samtidigt ett effektivt registreringsflöde. Här kan man då byta ut nyckeln efter behov. Man behöver inte byta ut nyckeln för att en CA har sagt att giltighetstiden är fram till det här datumet. Utan man gör det efter behov. Om vi vidare tittar på flödena från system till system så kommer åtkomsttjänsten in. Precis som för användare så kan ett system begära att få ett åtkomsttjänst och sen leverera det in till API-er som sen kan validera dem. Om vi tittar på de grundläggande mönstren först och sen gör vi det lite mer komplicerat. Ett system A pratar med system B. Då finns det rekommenderade autentiseringsprotokoll och det är egentligen två stycken. Det är Mutual TLS, väldigt vanligt. Båda parterna verifierar sig mot varandra med TLS-protokollet. Och sen Private Key YAWT som det heter, som är väldigt vanligt inom OpenID Connect och OAuth-protokollen. Men båda arbetar på den här principen att man har ett nyckelpar och man registrerar nyckeln hos den andra parten. Och så kommunicerar man säkert och utväxlar signaturer baserat på de nycklarna egentligen.
Vi ser här anropsflödet är rätt enkelt. Efter anropet så måste API-servern be här att autentisera motparten. Och man kontrollerar rättigheterna. Och det här måste ju egentligen upprepas varje gång vi får ett anrop. Och det är en enkel integrationsform, men det kan vara ett utmanande att skala upp till många system och många parter. I den sammanhang kan man nämna också det vi kallar för organisationstillit i referensturen. Vi lägger till användare i det här fallet också, men i princip är det samma flöde mellan system A och system B som tillhandahåller någon form av API. Men vi har en användare som loggar in i det här första systemet, gör saker, behöver information, vi gör ett anrop till B, hämtar informationen och presenterar resultatet. För det här ska finnas en tillit till, så förutsätter det att organisation B litar på att A utför behörighetskontroll av användare, har korrekt autentisering eller tillräckligt säker autentisering för användare och så vidare. Man ser inte det i tekniken, men man har en tillit till mellan organisationerna. Och det är därför kallar vi för organisationstillit. Vi kommer komma till flöden som kompletterar detta. Jag nämnde att åtkomsttjänsten kan användas för åtkomsthanteringen, och den konsoliderar den på sätt man kan använda för många tjänster och många API-servrar. Det tekniska flöde som vi använder och pratar om här heter Client Credentials Flow. Det ingår i OS2-sviten då. Här ser vi återigen ett system A som vill ha åtkomst till någonting i system B, ett API där. Och nu överlåter vi autentisering och auktorisation till åtkomsttjänsten. Det där konsolideras. Och det här påminner egentligen om för användare där vi konsoliderar det här till legitimeringstjänster, IDP:er. Så det kan se ut så här. Vi förutsätter att vi har registrerat systemet, och nu registrerar vi systemet mot åtkomsttjänsten. Så att redan här börjar vi få en mer effektiv hantering, att vi behöver inte göra det mot varje bakomliggande part. För vi kan ju tänka att vi har många system bakom här i vår organisation som vi vill erbjuda tillgång till. Och det kan tilliten ändå från bakomliggande system kan göras mot åtkomsttjänsten. För den kommer utfärda intyg som bakomliggande system då validerar. Så vi får en bättre isolation mellan våra externa parter och våra interna system. Och vi får en möjlighet att konsolidera den här hanteringen då. Så flödet ser ut som så att man måste först begära att få ett åtkomstintyg, kallat också access token. Autentisering och kontroll sker som sagt i den tjänsten istället. Det är där man har sitt regelverk. Får vi göra det här eller inte? Vi får ett åtkomstintyg och vi använder det vid anrop mot de här systemen vi vill. API-servrarna vi vill prata med då. Och API-servrarna i sig behöver endast validera åtkomstintygen. De behöver inte införa eller påverkas av vilket eventuellt komplext autentiseringsprotokoll används eller så. Utan man validerar åtkomstintyg och ger svar utifrån det. Så kan vi lägga på det organisatoriska perspektivet även här. Vi tänker oss att A och B tillhör två olika organisationer. Och då ser vi fördelarna med att organisation B kan då hantera autentisering, regelverk och sådär samlat i en åtkomsttjänst istället för att man behöver göra det mot många eller i många system som man har internt då. Sen kan man tillföra, förutom regelverk, så kan man tillföra egenskaper för system. Om man ponerar att vi vill förenkla åtkomsthanteringen, vilka system släpper vi igenom och vi har många parter vi vill prata med på ett säkert sätt. Då kan man använda attribut även för system och ha till exempel en katalogtjänst som där man registrerar
de här systemen och vilka egenskaper har de. Och så bygger man sina regelverk på det. Den här attributkällan kallas också Policy Information Point när den används just som underlag för åtkomstbeslut då. Annars är flödet lika här. En nyhet i revision B som då påverkar det här med systemåtkomst är möjligheten att bevisa innehav av åtkomstintyg. Det kallas också för proof of possession. Och det, för det finns vissa risker att man kan snappa upp ett åtkomstintyg. Det gäller förvisso en kort tid, en tidsperiod. Men att använda det för en återuppspelningsattack då. Även om det skickas krypterat och från parter som vi har kontroll över, så finns det alltid någon risk att det här inträffar. Då kan man lägga på det här extra skyddet som vi rekommenderar om man har höga krav på säkerhet. Man kan också kalla det för sender constrained access token. Det vill säga själva intyget blir bundet till en viss avsändare och kan inte användas från andra avsändare. Det vill säga den attackerande parten kan inte göra en återuppspelning med samma intyg, utan det upptäcks. Det som händer är att vi lägger till en bindning då av intyget till just den här anropande parten A. Så att man får ett åtkomstintyg bundet till A. Och så använder man det tillsammans med ett innehavsbevis som man skickar med varje gång. Och innehavsbeviset går att validera på serversidan för att se att okej, det här matchar fortfarande. Det är det som var tänkt att levereras till system A som jag nu får och validera. Och lite fördjupning på det är protokollet för det här. Det finns flera sätt att göra det på, men det finns ett protokoll som rekommenderas i referensarkitekturen som heter DPOP, eller Demonstrating Proof of Possession at the Application Layer. Och varför det är rekommenderat finns ett antal olika anledningar. Dels bygger det på publik-privat nyckelprincipen, då, precis som vi har gått igenom. Man signerar ett bevis med den här privata nyckeln. Det gör att det passar in bra i vår arkitektur. Det fungerar också både på klienter som kan hålla en säkerhet, kan hålla en nyckel. Men faktiskt också med publika klienter, kan vara appar som inte har en backend som kan hålla en säkerhet. Så kan man förstärka med DPOP ändå. Till exempel våra mobiltelefoner kan ju mycket väl hålla en nyckel säkert. Men den nyckeln används egentligen bara temporärt då. Den kan ligga i mobiltelefonens säkra utrymme. DPOP är också oberoende av transportprotokollet. Så det är inte låst till att man måste använda till exempel TLS eller HTTP. Det fungerar på applikationsnivån ända till ända mellan klient och server. Och det finns det tekniska fördelar också. Det är ett alternativ att använda mutual TLS-protokollet återigen mellan klient och server och upprepa de här kopplingarna för att verifiera klienten. Men det finns tekniska problem med mutual TLS som bryts i lastbalanserare och man måste hitta leverantörsspecifika lösningar för att hantera det. Och det slipper man i det här fallet då. Vi stödjer också olika autentiseringstekniker på det här sättet för att DPOP är inte beroende av en viss autentiseringsteknik. Och det går också att införa successivt. Med det ny teknologi så är det bra att kunna göra det att man först inför i infrastrukturen, sen i de system som verkligen behöver det. Och sist tänkte jag ta upp det lite mer komplicerade flödet. Jag tänker inte gå in i detalj på det här, men visa principerna. Och det handlar om när man har så kallade sammansatta tjänster. Vi har i det här fallet ett system A som är vår API-klient som ska prata med system B som är en sammansatt tjänst. Den kommer i sin tur anropa minst ett bakomliggande källsystem då. Det kan ju också vara ett antal som man sammanställer och skickar ett svar så småningom till A här. Utmaningen här är ju då att
vi vill ha säkerhet i alla led. Vi vill säkerställa att system A får använda den här tjänsten. Den är auktoriserad och avancerad att göra det. Men vi vill också säkerställa här i API-servern att det här är en godkänd auktoriserad åtkomst. Så att vi vill inte godkänna den sammansatta tjänsten generellt. För då vet vi inte vilka klienter som använder och verkligen får informationen då. Så en sammansatt tjänst definierar vi som ett API som i sin tur hämtar data från andra API-er och sammanställer ett svar. Det referensarkitekturen har som mönster och protokoll heter Token Exchange, RFC 8693 då. Den innebär att man använder åtkomstintygstjänst igen, fast man använder i två led. Så man har en åtkomstintygstjänst för att reglera åtkomsten till den sammansatta tjänsten, vilket förstås kan vara flera sammansatta tjänster. Och en annan som reglerar åtkomsten till bakomliggande API-servrar. Och här kan man ju också tänka sig att det finns organisatoriska gränser då, att C-systemet här borta är egentligen en annan organisation och de kan ha kontroll över all åtkomst som sker mot deras system då. Och utan att gå in i detalj så kommer det här mönstret använda åtkomstintyg både för klienten men även för den här sammansatta tjänsten. Så kort kan man säga att vi kombinerar rättigheter för både A och B för att göra anropet mot C. Så det som behöver läggas till är framförallt att våra åtkomstintygstjänster behöver klara av det här token exchange-protokollet, vilket står här. Plus att de sammansatta tjänsterna måste förstå det här också så de kan göra korrekta anrop då. Däremot, API-serverna, som är antagligen de som vi har flest av, behöver bara fortsatt kontrollera åtkomstintyg som de har gjort tidigare. Och här i mitten så ser vi själva utväxlingen då. Men jag kommer inte gå in i detalj på det. Man får läsa mer i dokumentationen om man vill veta hur det faktiskt går till. Och då tänkte jag bara sammanfatta det här avsnittet om autentisering och auktorisation av system. Vad har vi nu pratat om? Till att börja med så såg vi principer för hur vi etablerar tillit mellan systemen, hur vi registrerar och hur vi kan hantera nycklar för våra system. Vidare så tittade vi på mönster för säker system-till-system-kommunikation, alltifrån organisatorisk tillit till mer avancerade mönster. Vi såg att vi kan konsolidera den här hanteringen även för systemkommunikation då med hjälp av åtkomstintygstjänsten och de här intygen. Och om vi använder attribut även för system så kan vi få ökad skalbarhet. Och slutligen tittade vi på säker API-åtkomst med stöd av åtkomstintygen. Vi såg att vi kunde stärka säkerheten ytterligare med så kallad in-house-bevis. Och på slutet tittade vi också på säkerhet i API-anrop som går i flera led, ofta sammansatta tjänster. Och med det tackar jag för mig och mer information finns att läsa på inera.se och också rivtea.se där dokumentationen finns. Tack för mig!